Vi taxar inte hela vägen. Vi prövar om vi... Oh shit, jag tror att det här kan ha varit ett stort misstag. Det här kan ha varit ett gigantiskt misstag. Vi får se. Jag flög över en kulle och det var tillräckligt för att skicka upp mig i luften under en bro när vägen tog slut. Viggenstarten var väldigt, väldigt underhållande, får man väl ändå säga. Oh, biscuit. Där på börjar upp och sen går man kan... fika. Kan man ladda om och med bränsle och sånt där? Oh, alltså vi har oändligt med bränsle. Oh wow, då nej, nej, nej! What? Fan. Vilka fina fyrverkerier! Oh, det håller jag med. Oh. Jävla synare med vigen. Vad hände egentligen? Det bästa hus. Jag tror det är min första bästa hus. Hur är det tänkt att man ska lyfta här? Ja, det får du klura ut själv. Så, då har jag landat på oljeplattformen. Gärna att man går bak spaken. Det är inte mer du kan göra för att få en kod. Om det inte går så bra. Hur? Hur började det bli? Är det någon annans brand jag står i? Eller vad hände här egentligen? Jag landade på... Det är på tornet. Ja, och någonting brinner här. Men det verkar inte vara min helikopter. Vem är det i Huin? Paganito. Du, jag tror att du kraschar utan min försorg. Så jag lämnar dig i fred. Du får landa... Ja, där kommer en Harrier också. Du ljög verkligen inte. Varför flög min rotor iväg för? Hallå? Är du någonstans? Där kom en Harrier också. Vem är det i Harrier? Circuit. Jag tror jag... Är det Circuit i Harrier? Ja. Åh nej! Jag visste inte att han hade det. Ja, jag kan inte missa nu i alla fall. Jag bara öppnar huvuden. Jag har slut på ammunition så jag kan ändå inte. Jag bedömer att det inte räknas. Jag bedömer att det här är en väldigt dålig landning. Hur lyckas du ens? Det är enda faktiskt jag med. Om ni inte har tagit en titt på vad Circuit håller på med så rekommenderar jag faktiskt det. Borde jag räkna med att det snart börjar regna lite? Oj! Förlåt, Huin! Är det lugnt? Kom den K50 under mig, eller? Ja! Det är lite blåsigt här. Du kan ha fått lite nya ventilationshål. Ja, jag har inte, det är inte varmt nu i alla fall. Oj! Men jag var med att ringa. Men den fick... Lägg en stoppsladdare i hånet. Oh, jävlar. Du... Jag...